välkomna till dagens video. Idag ska jag spela ett ännu en video. Jag testar studentklänningar från Wish. Den förra testade jag med barklänningar. Idag är det bara studentklänningar som gäller. Jag har 3 stycken här. Dock så är en inte studentklänning, en är blå. Eller jag har en blå klänning på studenten också. Men det är en vit, en till vit och sen en blå. Jag har även en till sån här video som sagt. Så kolla inte på den också. Jag har länken här uppe och i beskrivningen och allt möjligt. Precis som sist har jag även denna gång testat kläderna när de kom hem. Jag tänker i alla fall visa lite för er nu hur kvaliteten är helt enkelt. Vi kan ju börja med den som inte är classical studentklänning vit. Wow. Jag känner mig verkligen som en liten, jag kan inte säga midsommardröm, det är det inte riktigt, men jag känner mig verkligen så här så fin. När jag provade den här klänningen första gången så tyckte jag inte att den var så, alltså tycker jag så lite konstigt, men nu fick jag på lite bättre. Här har vi den då. Kanske jag vackrar ganska mycket. Kanske då pallen som sist. Min asdåligt gjorda pall från femman som är jätteinstabil. Oj, nu skriker någon utanför. Här har vi den. Det enda jag tänkte är att det inte går in. Alltså jag vill ju liksom visa formen lite mer. Och att den kanske är lite konstig på brösten här. Men annars är det superfint. Här också så är det en liten tråd som sticker ut. Här som ser blir lite konstig på brösten. Men de håller sig i alla fall inne, lite cargo här. Och sen här som sagt så är det en liten tråd som sticker ut. Annars var det jättefint med själva broderiet här. Sen här nere då så är det lite cinched in, lite mer gummiband. Och sen, ja. Sen ryggen jag glömt att visa, herregud. Ryggen är klart att man drar in själva vingarna liksom. För att få det så snyggt som möjligt. Men som ni ser så är den väldigt fin. Här är liksom broderi. Gud, alltså jag var när jag bröt ner den här först, men nu vill jag nästan behålla den för den var jättefin. Wow. Nu minns jag inte exakt priset, men typ 130 kronor kanske för den här, vilket är väldigt värt. Så nu kör vi next dress. Denna skulle jag egentligen köpa en omgång med strykjärnet och nu när jag är hemma själv så kan jag inte heller knappa den hela vägen upp. Men det här är i alla fall nästa. Alltså ändå väldigt fin. Här så har vi en liten flärp som är så. Så går den in lite. Och sen då bara en vanlig liten skirt. Sen här bak är dock lite förvirrad för att ja, dels ska den ju stängas hela vägen. Men sen är det typ öglor. Och jag har för mig på bilden att det går så här snören kors och tvärs. Men det var liksom inte med någon snören. Så jag vet inte vad man ska göra. Men så här ska det tillbaka. Så den är lite genomskinlig på rumpan som ni kan se. Men annars är den jättefin. Alltså, helt okej. Inte så alltså, längd. Inte så kort. Ja, nu vad jag ska säga. Alltså, jag lägger precis som sist upp allting på sporten här. Alltså, den här hade jag faktiskt kunnat ha ifall jag inte redan hade köpt den liksom. Den här tycker jag var väldigt fin. Så om ni vill köpa den här så kan ni kolla på min sportbox som är länkat i beskrivningen. Alltså, jag kommer sälja den för 50 spänn. Alltså, väldigt prisvärt. Men alltså så har man lite trosor för att trosorna syns inte så tydligt. Den förra är inte som förra videos, alltså vita klänning. Och om man har vita under så, jag har liksom svarta nu. Om man har vita under så syns det verkligen inte tror jag. Och man kommer ändå vara full och springa runt så det spelar ingen kring idag. Gud, den här var också jättefin. Man får säga att alla 3 klänningar har ändå varit ganska bra kvalitet också. Här har vi nästa. Jag har liksom lite för stora bröst för att ha sådana här klänningar egentligen, men det funkar, alltså sömmen går ju typ här och typ här är brösten slut, men skulle liksom, ja det går typ inte, måste jag ha den, ja det är svårt, men den är lite längre än den förra och sen så har den då spets, alltså det går liksom vitt och sen är det spets lite extra. Sen är bak, har jag inte heller lyckats lösa hur man gör, alltså här är det också öglor och den här tråden som man knyter halsen, den är jättelång men ja, man kanske ska stoppa in, jag vet inte. Om det är någon smart jävla som köper den här på Shbox så får väl den lösen. Annars kan man ju bara ha så här också, vilket bara den och jag har gjort. Gud, den här var också jättefin. Jag vet inte mer, alltså, vad mer jag ska säga. Liksom. Alltså, det här var inte alls genomskinlig. Jättefin verkligen. Alltså, ja, alltså, den var verkligen superfin. Jag lägger så här upp den här på Shbox nu direkt, idag är det fredag när jag filmade videon och jag lägger upp den direkt. Det
var inne och kika. Ja, jag har inte något mer än så att säga. Alltså min förra video hade ju ändå lite såhär complaints och sådär. Men verkligen inte här. Så ja. Tack snälla för att kolla på den här videon. Om du inte har något att trycka på tummen upp, kanske jag inte hinner lösa en till sån video innan studenten. Det är bara 25 dagar kvar idag eller någonting sånt. Annars får jag tacka så mycket att ni kollat på den här videon. Och att vi hörs ju nästa. Ha det bäst, puss puss. Kommentera gärna om ni vill ha någon så här speciell studentrelaterad video också, så fixar jag det. We'll be right back.